Hejsan! Idag tänkte jag göra en Art Journal-sida och använda akvarellfärger. Jag har plockat fram mina Alt & New Watercolor. 36 olika. Och här är vad de heter på baksidan. Jag har lite penslar från Rafael. Campus, det är syntetpenslar, men de är faktiskt väldigt bra och de är speciellt gjorda då till akvarell. Det finns ju olika storlekar. Och sen tänkte jag använda Jumbo akvarellpapper, 300 grams. Och jag har det A4 och jag har skurit det tvärs över så att det inte blir så stort. Och sen har jag tejpat ner det. Så att det inte ska bubbla sig så mycket. Nu finns det olika tekniker och jag är absolut inte bra på det här. Men jag vet om att det finns två olika tekniker i alla fall. Vått i vått, och det betyder att man tar vatten. Och sen tar man färg och liksom doppar i vattnet. Och sen är det här som man gjorde när man var mindre, att man tar vatten på penseln och så, och sen målar man. För min del tror jag nog att det blir både och. Jag ska försöka låta bli och lägga färg överallt. Jag vill ha lite vita tomma ytor. Inspiration för min sida idag, det är Art Daily Café, Fina Bärs grupp på blogg och på Facebook. Hennes moodboard från november månad. Och jag kan flika in hur den ser ut. Och så gör jag så att jag sätter på lite musik som ni kan lyssna på medan ni tittar när jag skapar min sida. Då börjar jag. Thank you.
Mm.